Teknikföretagen har släppt en rapport som beskriver sina medlemsföretags behov av kompetens idag och de närmsta åren. Rapporten visar vilka utmaningar företagen står inför och vad möjligheterna och jobben kommer att finnas i framtiden. Digitalisering, automatisering och robotisering är trender som kommer att ha stor påverkan på branschen. Nya teknologier som till exempel artificial intelligence, AI, virtual reality, VR och 3D-tillverkning ändrar villkor och förutsättningar för tillverkning och affärsmodeller. Det gör att det spås en ökad efterfrågan på kompetenser inom bland annat mjukvaruutveckling och programmering. Vi är redan mitt i utvecklingen. Artificiell intelligens är ett viktigt område. Företagen behöver kvalificerade yrkesarbetare med lägst gymnasieutbildning. På det industritekniska programmet på gymnasiet kan man förbereda sig för efterfrågade områden som maskinoperatör inom CNC, automationstekniker och robotprogrammering. Vi har haft robot i produktion i många år. Den utvecklingen fortsätter. Andelen anställda med en längre eftergymnasial utbildning, till exempel ingenjörsutbildning, ökar kraftigt. Ingenjörsutbildningar med inriktningar mot till exempel maskinteknik, elkraft eller mjukvara ger kunskaper både för idag och för morgondagen. Vi kommer att arbeta med smartare och med mer komplexa maskiner. Det ställer högre krav på medarbetarna. För den som vill jobba inom teknikyrken ser framtiden ljus ut. Behovet är stort och inriktningarna är många. Så varmt välkommen till en bransch där vi skapar framtiden.